Välkommen till Afterski-gänget. Alltså Markoolio, du passar. Stortaggad grann. Ja, jag såg ju på golvet och blev väckt av ett glas vatten i ansiktet av Lambert, så jag är på gång. Och du filmar inte det? Det borde jag fan ha gjort. Kom igen, så drar vi. Ja, verkligen. Hej, Bram. God morgon, Bram. Men hörni, tre starka individer här som kämpar sig ut i backen idag. Vi får ta alla andra i vårt hus som inte vill åka med. Ja. Förståeligt, för snön suger och man ser ingenting. Men kul kommer vi ha det. Jag ska säga att det här var bästa dag någonsin. Det måste vi göra faktiskt. Alla drog pipelines i liften. Alla kul vi har idag. Jävla semester. Welcome to Hampus Ramlar Parelskola GX. Vilket jävla försök ändå! Nu då, är det mål? På kameran? Nej. Eller? Nej. Är det lika god idag? Är du iskall? Ja. Jag tror att det är värmt den. Åh, fan. Ja, men det där var ju... Mycket godare kall. Det var brända popcorn. Men påsen, Hampus. Här har vi den. Glasskassen. Ja, ska vi verkligen visa oss? Nej, vi kanske ska bara ta den ikväll när du och jag hänger i rummet ensamma. Vad är det i den? Man skulle kunna säga att det är plast. Jag tror jag vet vad det är. Vadå? Ska jag gissa? Det är sån här glassform. Fel, men... Det är bra gissning. Ja, det är bra gissning. Det är en riktigt bra gissning faktiskt. Åh, no! Han kan inte vända. Jag kan inte vända. Det måste vara lugnt. Ja! Välkommen till Afterski-gänget. Vi har stolar, vi har bord. Den bästa allt har vi en fantastisk kyl. Vill du se mig göra igen? Jajamensan. Ryktas om att Säliens coolaste afterski är här runt hörnet. Ja, alltså. Följ med, ska visa. Här börjar han här då. Här med en bänk om man är trött efter den långa gången. Vi går vidare. Här har vi loungen då. Sätta sig så här. Oj! En gärd. Ja, ser det. Nu går vi vidare in här. Här har vi då det stora festallrummet då. Det ser ut som folk har kul. Så jag är en toptaggad. Fan vad taggad han är. Jag ser att ni har en schysst DJ-bås här. Kommer ni att känna DJs här sen? Ja, det kommer Tiesto. DJ Kevin Raw. DJ Kevin Raw viktigast. Men det är väl bara för idag. Från andra, Eminem kommer köra lite live här. Det är inget med DJ-bordet. Man kommer köra live. Stå där. På scen. Ja, så det blir bra häng. Vad finns att göra? Come on now, lads! Let's drink some beer! Och det här är ju, nu är Afterski first person här. Lambert, laga stolen då! Jag håller på, det gick sönder! Men vad är det här? Det är ju livsfarligt! Vad är ju grundmaterialet? Det är ju snö! Hur har du tänkt rädda det här? Lambert, det är bara hoppa. Lambert, jag tror att du kommer fyra fasta. Hej, hej, hej! Så kommer Markoolio och så går det låten ner för. Han är så dålig. Ska du skapa beef med Markoolio? Alltså Markoolio, du fasse. I hate hard style, I said you goodbye. Pressure vill jag säga. Nej, boo! Du är riktigt dålig på det här. Ska du verkligen ge tips? Nej. Du har så labbert, du är goda händer. Kör! Ja, det mesta säljer sig ut uppåt. Så är det. Du står pissar!
Visst var det svårt? Nej, skitsvårt. Med musiken som vapen, suga på tronen. Kom och ta den, kom och slå med galen. Men du tycker det är så en fett ung när de står där i baren. I spegat en jag tar den. Jag lider som ni med dina nära i svaren. Nu ska vi fylla varenda glas i denna bar. Jag vill river era hyllan och det är ingenting att hymla om. Om man inte fattar dealen, bror, då tar vi om det vi sa. Nu ska vi fylla varenda glas i denna bar. Jag vill river era hyllan och det är ingenting att hymla om. Så fucking cool! Sa ni det eller? Nu tar vi om det! Jag sa ju, nu tar vi om det! Så nu hänger vi om det! Vatten med lägen på varje lösken! Skicka rösten i vika på hösten! Sänk volymen fatt och höja rösten! Var det ingen jävla hit här i hösten! Oh, glasögonen! What the hell just happened? Är det där Leo ur Matrix? Välkommen ut till grillstugan. Här hänger jag ensam. Tittar in och ser på glädjen i gemenskapen. Men får inte vara där. Gordon Ramsay skulle ha sagt det själv. Fuck this shit is burning. Någon måste vara ostgubbe då åt mig. Någon annan frivillig? Lars, vad vill du titta på? Här borta du bara på svenska såklart. Då gör vi det. Du kan gå nu. Jag tog det. Hampus, påstacks, påstacks. Vad är i påsen då, Lars? Jag vet inte. Vart innehåll i påsen? Kan du här? Här? Nej. Fina grejer. Slänger i den här också. Här har vi den, påsen. Påsen! Här är den, varsågod. En till Theo. Vad är det för glass? Ja! Och jag har ingen glass på. Nej. Så idag är det jättepissigt väder igen. Dag 5 med dimma. Piss. Vilka trick ska du göra idag, Hampus? Om man inte vet vad man vill ha i livet, då får man ta det man får. Nu får han Hello Baby med Russian Village på. Jajamän! Varsågod, Lambert! Ah, han är glad för den i alla fall. Nej, bang alltså. Det är typ en timmes kö till liften, så vi går upp för backen istället. Vi går faktiskt i en annan lift. Det är inte jättelätt att gå här inte. Nej, jag går bra. Bra grabbar, bra content. Bra du här, Hampus. Släng dig med. Rulla ner för backen också. Oj! Jävlar. Ja, tog mycket folk i backen. Man såg ingenting. Vädret sög, så vi åkte hem. Och packa bilen för att åka till nästa ställe! Vi ska kika om det är folk på Tannådalen. Är det så, jag vet inte, då får vi åka hem på riktigt. Tog du min hoodie? Är det jag? Ja, hoppas att de hänger med nu så vi inte blir av med dem. Kolla. Nej. Nej, vi har tappat bort dem. Ja, ja. Ja, stannar du här en till då. Får ni igen någonstans? Mina damer och herrar, vi har en sol. Enda gången jag hittar med mig. Skitarg. Försvinn! Hörrni, det var ju mycket mindre timmar här i alla fall. Sa jag att det var en badbacke? Det här är en bra backe. Det har varit en jävla vägg! Det är en bra backe, sa jag ju. Nej! Men då! Det där kan ta tid. Vi sa att det var en badbacke! Jag sa att det var en bra backe! Ses nere, boys! Det här njuter vi av! Ah, helvete nu! Vi sa att det var en badbacke! Man! Oh jävlar, jag trodde du skulle åka rakt i saketen. Det skrämmer mig, man. Okej. Can you push?
Take one now. Men det var en 360. Åh, den här slickar verkligen ut hela backen. Oj. Vad är det då? Martin! Jävla grabbar det här då! Står ni eller? Fan vad det känns underbart för att höra minst till fin. Fan jag har ett bra liv. Någon drog en rolig vits. Alla ramlar av sin sits. Mina boys gör alltid fest. Mina boys är fan bäst. Oj, nu är de redo. Sälen 2021. Ni missar någonting.